Hej, jag heter Ulf Häggqvist och vill välkomna dig till Jesus och politik. Satsningen som vill få dig att ta ansvar över ditt demokratiska utrymme genom att engagera dig i politiken. Den svenska demokratin har nu över 100 år på nacken, men våra liberala fri- och rättigheter kan inte enbart vila på minnen från fornstora dagar. De måste återerövras av varje ny generation. Så gör din plikt, kräv din rätt och höj din röst. Agera, reagera och framförallt engagera dig. Tycker du det är svårt att orientera dig bland de olika politiska partierna? Kolla då in valkompassen som tidningarnas telegrambyrå har tagit fram tillsammans med veckotidningen Sändaren. Men nu lämnar vi över till vår programledare, statsvetaren, jämställdhetskonsulten och policyrådgivaren Kristin Flodström.